Hej allihopa! Nu tänkte jag svara på frågestunden som jag lovade att ha för typ en månad sedan. Det blev så många frågor, jag kan bara filma i 10 minuter, så därför bestämde jag mig för att dela upp frågestunden i min video. Så den här kommer handla om USA. Nu kör vi! Den första frågan är: hej Pim, vad fick dig att välja att flytta till USA och plugga? Det som fick mig, alltså det är väl att jag alltid velat göra det, men jag har aldrig liksom haft tillfälle och liksom chansen, för jag visste inte vart jag skulle börja, jag visste inte vem jag skulle vända mig till och så här. Jag vågade inte göra det på egen hand, men nu fick jag ju hjälp av Amir. Så ja, han är också en anledning till varför, inte bara han utan för att jag alltid hela mitt liv velat åka till USA, och tack vare honom så har han gjort det möjligt för mig. Hur länge ska du plugga där? Det var planerat att plugga ett halvår, men nu så snackar vi lite om att kanske plugga där i ett år. Jag vet inte helt säkert, men jag kommer komma tillbaka med det när jag vet. Har du tips till någon som funderar på att göra detsamma för dig? Ja! Alltså jag säger bara gör det, för YOLO, när jag ska jobba. Nej men alltså seriöst, man lever bara en gång, och när du är 30 kommer du sitta i Sverige och du kommer vara så uttråkad av ditt jobb och du kommer ångra att du inte gjorde det. Och vill man verkligen komma någonstans i livet så tycker jag i alla fall att man ska åka runt världen. Vad kostar det att studera där, och har du ansökt om något speciellt stöd eller diplom? Jag har något i ögat. Jag sökte till CSN. Och det gör typ allihopa, till och med de som typ pluggar folkhögskola och åker liksom till en annan stad. De tar ju också ett lån på 100 000, och jag tar bara ett lån på 100 000, ändå kan jag åka längre än dem till USA liksom. Så, och ja, man tycker inte om lån, men det bästa med CSN är att så här, man har så många år på sig att betala tillbaka, plus att det är ganska låg ränta, därför gör det liksom lättare. Hur tog du första steget? Hur tog jag första steget? Mitt första steg var att åka till USA, kolla på skolan, gå till International Services, där jag sa till dem att ja, men jag vill börja här, vad ska jag göra? Så hon gav mig liksom massa papper att fylla i och gå in på internet och fylla i där och betala ansökan och så vidare och så vidare. Du tog ett lån för att betala college väl? Ja, CSN. Fick du göra det även fast du är så pass ung, eller var någon familjemedlem delaktig och fixade lånet? Alltså jag är ju 19, om 2 månader är jag 20. Så ung och ung, alltså CSN-lån kan man ju ta ganska tidigt, för det är ju typ för ungdomar. Eller det är till studerande tills man blir 47. Alla får ju ta ett lån liksom efter gymnasiet och innan gymnasiet också, typ så länge man har fyllt 18. Har gymnasiebetygen stor betydelse när man söker till college? Ja, men hur ska jag förklara? Det är inte vad du har godkänt i, utan det är vad du har i merit. Och i Santa Barbara så måste du ha 12,5 i meritpoäng. Alltså man räknar ihop alla betygen och så delar man det på någonting. Alltså jag har ingen aning hur det går till. Men jag hade 13,3. Och gränsen var 12,5. Men även fast du hade under kunde du fortfarande, alltså de kunde neka dig, men så för att komma in så måste du skriva ett motivationsbrev om varför du vill börja i Santa Barbara City College. City College. Kommer du jobba under tiden som du pluggar på college? Alltså typ deltidsjobb eller något liknande? Med det visumet jag har så får inte jag jobba där. Och det står också i skolans hemsida att som första år får man inte jobba som internationell student. Men jag tror att man sen kan få jobba i skolans typ kafeteria och sånt när man har gått där någon termin eller två. Och alltså strunta i om ni bara går i nian och ni liksom har hela gymnasiet på er, utan tänk liksom, tänk redan från där ni är nu liksom att jag vill åka dit om 4 år, så blir det ännu lättare för er att fixa det, och det kommer gå ännu snabbare och möjligheten är mycket större kanske
För alltså jag vet att blir det sista minuten, då ångrar man sig lätt och bara nej, men jag klarar inte av det här, pressen är för stor, det är för mycket att göra, och man känner liksom att nej, man orkar inte. Så gör det så tidigt ni bara kan. Vad fick dig att bara go for it? Jo men som sagt, att man bara lever en gång. När jag var i USA så ringde jag min pappa och sa så här: pappa, jag vill verkligen flytta hit, eller jag vill verkligen gå i den här skolan här. För jag har dansat så länge och jag har faktiskt gått dansutbildning i 3 år. Och att åka hem till Sverige igen och sen börja jobba med någonting jag inte ens vill jobba, det är som att jag har slängt min dröm helt åt helvete. Ursäkta mitt språk. Och då har jag utbildat mig för det jag vill göra, men jag jobbar med någonting jag inte alls vill göra. Och då så sa min pappa liksom, ja men jag tycker det är rätt, du ska följa din dröm. För min pappa har jobbat med restaurangbranschen typ över 23-26 år. Så han vill inte att jag skulle hamna där eller med något jobb som jag inte trivs med. Därför bad han mig följa min dröm. Hur funkar det med visum? Okej. Visum, okej. För att få visum måste du först söka till skolan, bli accepterad. Men du måste göra lite brev hit och dit, fram och tillbaka, e-mailväxlingar med skolan. Till slut kommer skolan ge dig ett som ett intyg. Eller du måste skicka, och sen måste du söka CSN och sen måste du visa CSN till skolan. Och sen när du har fått det så kommer de skicka ett papper som bevisar liksom att ja, du är godkänd från skolan och skolan accepterar dig för att du har blivit godkänd av CSN och du har boende hit och dit. Och när du har det så går du till amerikanska ambassaden och visar upp alla dina papper. Och sen kommer de godkänna dig eller neka dig. Men de godkänner nog dig. Så efter det så har du ditt visum. Men det tar typ 1-2 månader. Hur är livet där? Är liksom kulturen annorlunda? Kommer du sakna den svenska maten? Ja! Kulturen där är helt underbar, för de är så sociala och de är så snälla. Och det är liksom så här, när man är där så, alltså jag känner verkligen så att jag går jättestressad för att jag är så van vid Stockholms tunnelbanesystem liksom. Men sen så, alltså ja, jag vet inte, alltså de är så trevliga när man går in i affär, så är de så här jättepratglada. Sorry, min kamera stängdes av, för som sagt jag kan bara filma i 10 minuter. Men nu fortsätter vi. Du och din bästa vän Omar var ju sjukt nära. Hur tar han allt det här med att du ska flytta och hur påverkar det er vänskap? Jag vill inte komma ut med det här så här försnett. Egentligen vill jag säga det här till alla mina vänner när jag kom hem till Sverige. Men jag var så ivrig och ville så gärna lägga upp mitt godkännande om att jag kommit in. Så jag visste inte riktigt hans reaktion, men... Men efter att vi träffades så var han ju glad för min skull, samtidigt som han var lite ledsen över att såhär, eller vi båda var ju ledsna över att vi inte kommer träffa varandra och liksom ha våra dansrutiner, att såhär, gå upp och träffas och gå och göra dansjobb och sånt där. Så ja, men det kommer aldrig förändra liksom att det är min bästa vän, aldrig liksom. Men ja, vi gör våran grej liksom, och han lyckas och jag lyckas på ett och annat sätt. Men ja, vi kommer ju träffas igen liksom. Om inte du hade flyttat till USA, vart hade du flyttat då? Jag hade flyttat... jag har tankar på... För alltså, flytta kommer jag inte göra permanent, så här. Där kommer jag bo för alltid. Men jag skulle absolut inte banga på typ Spanien eller London eller typ Thailand i några månader. För det är verkligen så här länder som man kan åka och fortfarande utvecklas och så. Lite överallt, för dansen finns ju verkligen runt alla hörn i hela världen. Vad ska bli roligast? Alltså det roligaste är nog att få dansa där. Absolut, att få dansa där. Kanske åka till Los Angeles någon helg och få dansa där. Ja, men att leva amerikanskt i ett halvår. Det kommer nog bli roligt. Vart kommer du bo när jag flyttar till USA? Jag kommer bo i Santa Barbara i Kalifornien. Ja, men typ så här 20 minuter, en halvtimme från stranden, en kvart från stan att gå. Du saknade säkert alla där hemma. Hur kom du över det? Alltså jag har inte flyttat än, men jag saknar dem redan. Jag träffar inte dem så mycket, för jag typ sover om dagarna och jag vilar upp mig. Jag borde egentligen gå ut och träffa alla mina vänner, men det är så kallt och jag vågar liksom inte gå ut och bli sjuk innan jag reser.
Men jag kommer ha en avslutningsmiddag och jag kommer sakna dem så otroligt mycket. Jag kommer sakna farmor och pappa och alla mina syskon och mamma och alla i Skåne liksom. Det kommer vara jättejobbigt. Men det är så det får vara ibland. Men de försvinner inte. De är här och kommer alltid vara här. Jag kommer sakna dem så att det gör ont. Men på något sätt kommer det alltid lösa sig i alla fall. Det var alla frågor om USA. Har ni fler frågor om USA så är det bara att ställa dem här nere. Ja, det var det. Jag hoppas ni fick svar. Annars bara skriv att ni inte förstod frågan så ska jag försöka utveckla det i en annan video. Hejdå!